Marmorn i mitt ansikte krackelerar. Små fossiler är insprängda. Förstenade i stenen. Trilobiter kanske. Urdjur från silur. Små sjöhästar, inte fullvuxna. Vilda. Men i stenen bundna. Någon slags mask med tunga. Allt detta bundet. ...1980 debuterar poeten Solveig Johansson med diktsamlingen Inte var det för solen. Hon ska fylla 39 år. Ett liv av skrivande till trots blir boken det enda hon publicerar. När hon dör 9 år senare lämnar hon efter sig 5 fyllda flyttlådor med texter och målningar. För någon som inte visste vem Solveig var. Ja, såklart var hon ju min mamma. Galen men underbar. Vimsig. Otroligt ledsen. Och emellanåt otroligt glad. Hon var en estet. Hon ritade och målade väldigt mycket. Hon rönnbär tyckte hon om på hösten, som hon köpte någon sockerlösning så att hon skulle hålla sig länge med sina... Alltså pappa Sven, han kom ju från en stor syskonskara där farfar dog 1913 och farmor stod ensam med 7 barn. Han jobbade ju lite utav varje. Han hade ett litet arrende där jag och Solveig vistades våra första 4-5 år då. Han träffade mamma ett år innan jag föddes. Mamma var ju hemmafru, hon var ju alltid hemma med oss barn. Men innan dess så jobbade hon då som piga. Och det var då hon träffade pappa. Och hon var ju väldigt ung när hon träffade pappa. Det var slitsamt på det lilla arrendet Nyhagen. Alltså mamma sa när vi flyttade till Värmdö att det var som att komma på semester. Och i stort sett hela tiden efter pappas död så arbetade hon ibland som städerska. Och plockade upp varor på Domus i Gustavsberg, minns jag. Vi växte ju upp alltså från 45 i socialdemokratins och kooperativets hjärta, Gustavsberg. Både pappa och mamma, pappa framförallt, var ju väldigt förankrad i socialdemokratin. Det var väldigt viktigt att gå och rösta när det var valt. Så Solveig lärde sig läsa samtidigt som jag började första klass. Pappa köpte ju tidningen och sedan var jag med i facket. Och där kom ju en tidning som hette Byggnadssnickaren. Och där minns jag Solveig att hon blev väldigt förtjust i Birger Norman. Arbetarförfattare uppifrån Ångermanland. Det betyder mycket för Solveig. Ja, det var en arbetarfamilj, fast ändå fanns det ju alltid, vi läste ju alltid väldigt mycket. Någonting som jag minns det var att de läste högt ur Kulla-Gulla, att de läste själva. Det är ju arbetarlitteratur för barn kan man säga, och det lästes högt, minns jag. Både mamma och pappa var väldigt förtjusta i den bokserien. Och de blev sönderlästa dessa böcker hemma. Det jag minns mest, det var det att när pappa kom hem och inte var nykter så var det Solveig som satt uppe på nätterna och lyssnade på honom. För det var ingen annan som orkade. Har sett det översta. Det nedersta har jag också sett. Skrubba och Östermalm. Salarna och Torken. Har sett skillnaden. Står i rummet och pissar. Pissar ur sig allt. En guldgul gud. Ja, jag minns ju honom, absolut. Jag minns ju honom när han ligger i soffan i vardagsrummet till mormor, när mormor bor i huset. Och är arg och bullrig liksom.
kör liksom med henne på något sätt. Och hon sov alltid i kökssoffan. Sen var det ju svårt att alltså, både för Solve och mig, vi var ju alltså 8 människor i det där lilla huset som skulle man bedriva studier samtidigt. Det var inte det lättaste. Hon var ju väldigt duktig och hade väldigt fina betyg när hon gick ut gymnasiet. Förra året så fick jag en kontakt med en klasskamrat från gymnasiet som brevväxlade med Solveig sista året gymnasiet, men flera år efteråt också, hur hon arbetade på Konsum till exempel och hur hon träffade unga vackra män och så vidare. Och mycket känslosam brevväxling. Tyvärr hade hon ju besvär med sina relationer med män. En stor förälskelse tror jag var ju en man som heter Sten som är hennes bästa vän. Hon erövrade då Sten ifrån Solven. Det var nog kämpigt för henne. Sen hade hon det andra. Hon hade en brevkontakt i Libanon som heter Gernfrund. En väldigt besynlig man. Och sen var det någon man i New York tror jag, som hon brevväxlade. Hon reste ju till New York för att träffa den här människan. Och snurrade runt ensam i New York nu, det minns jag hon berättade. Början på 60-talet tror jag. Och sen så, när hon hade tagit studenten så började hon jobba. Och det var efter det som hon blev gravid och fick Tove. Ja, så Solveig kämpade ju själv då. Kräktes i papperskorgen och åkte till skolan, men hon gjorde det. Och sen fortsatte hon att slita på högstadiet då med sina ämnen då som var svenska, franska, framförallt tror jag. Jag tror inte att det var egentligen någonting hon ville bli, utan jag tror att hon blev det för att hon blev utslängd av morfar när hon väntade mig. Så hon var inte välkommen hem då, och då var hon ju ensamstående. Så jag tror att hon greppade ett halmstrå som hon hade lite lätt för. Men egentligen var det nog ingenting som hon ville göra, tror jag. För teater var väl ändå egentligen det som var hennes grej. Hon var ju med i studentteatern där. Där hon trivdes jättebra. Så hjälpte jag henne att läsa roller. Det är bland det första jag kommer ihåg liksom, inom det estetiska med Solveig. Hon trivdes väldigt bra där. Hon bodde i Vasastan då, på Surumsgatan. Att jag tänker, och jag har ofta tänkt att om hon hade fått spela teater så kanske inte hon hade behövt bli så sjuk. Så tänker jag ofta. För att hon hade kanske hittat ett forum för att få utlopp liksom. För att klara sin ekonomi så jobbade hon ju inte bara som lärare, utan hon jobbade ju också extra liksom på, ja, för psykiskt sjuka inom sjukvården. Så hon vakade ju på nätterna för att klara av sin ekonomi. Och det var väldigt tufft för henne. Lastades ur vid midnatt. Hade hämtats från värmefläktarna bak biblioteket. Odengatan, stadsbiblioteket. Där stiger ångor ur galler. Där har människor hem. Alltså vi badar. Jag lär mig simma. Och det är ju senare förstås. Jag kommer ihåg också när vi bodde på Maitans. När vi stod och lagade mat i det här lilla köket. Hon och jag. Pannkakssoppa åt vi. Det är ett väldigt tydligt minne. Jag kan säga, jag vet inte, 4 kanske, 3. Jag bodde på Lustigen. Fram till jag var 16. Alltså vi bodde där från när jag gick i 3, 9 år alltså, tills jag var 16.
Hon var väldigt politisk. Hon var ju också väldigt aktiv i Socialdemokraterna. Så vi hade ju väldigt ofta möten hemma. Så det var sådär. Man sov under liksom bordet och så satt de och drack vin och snackade politik. Jag tror att det var, alltså jag menar, eftersom hon inte fick utlopp i teatern, så tror jag att liksom skrivandet var hennes safety net liksom. Alltså hon stängde in sig i dagar och låste dörren och kom inte ut. Och satt inne på sitt arbetsrum och rökte och skrev. Och man hörde henne knattra. Så att det var, hon skrev alltid. Så man fick ju liksom banka på dörren och bli en djävulsunge för att överhuvudtaget få uppmärksamhet. Så att skrivandet kom alltid i första rummet. Ja, jag tror att mamma till och med faktiskt emellanåt levde i någon slags låtsasvärld. Helt ärligt. Alltså att hon, för det var ett sätt för henne att liksom hantera sin tillvaro. Alltså hon liksom gick in i, hon hade ju förälskelser fast hon levde med Christer och liksom, de var ju helt verkliga för henne. Liksom, fast hon stannade kvar med Christer. Och, så jag vet inte, jag tror hon pendlade liksom, jag tror hon mot slutet hade liksom lite svårt att skilja på det där, vad det var. För att hon liksom umgick så mycket med den där fantasivärlden. Liksom, jag älskade hennes språk på något sätt. Det är någonting som jag faktiskt bär med mig fortfarande idag. Så är det, ofta tänker jag på det. För att vi samtalade mycket. Alltså hon kommunicerade mycket med mig. Och det är jag så jävla glad för. För det är liksom, hon lärde mig ord liksom, på något sätt. Hon lärde mig ordens betydelse och hur vackra de kan vara och hur fantastiska och hemska de också kan vara liksom. För att hon var ju liksom, även om hon var knäpp och galen, så var hon ju också helt fantastisk. Hon gjorde ju så jäkla mycket roliga saker och hon var ju öppen för upptåg, och i det så var alltid språket med på något sätt. Hittade på ramser och sjöng. Orden var alltid liksom nära till hans. Jag vet att jag fick läsa den innan den gavs ut då. För hon sa det, hon varnade mig också då för att den handlade om pappa. Dinglade i repet från lampan. Stolen vält. Pulsådern skuren. Tabletter i munnen. Nu går jag till Gud. Adjö. Stod det på lappen. Låg i hans ficka. Det är franska. Och betyder det? Jo, hon var ju väldigt stolt. Jo, det minns jag. Det minns jag. Hon var ju väldigt stolt över att få sin bok publicerad. Hon talade aldrig någonting om innehållet i dikterna. Det inte ett ord. Men jag minns att hon var väldigt... Nej, det gjorde hon inte. Den påverkar mig väldigt mycket, måste jag säga. Det är en del väldigt starka dikter i den. Hur hon kände sig så ensam när hon födde Tove. Så jag minns att den släpptes. Jag minns ingen fest, jag minns inget sånt där. Jag vet bara att hon var otroligt glad. Jag kommer ihåg när den kom i brevlådan, första exet, och hur stolt hon var liksom. Jag tror inte heller, jag var egentligen inte så intresserad, för liksom hela den där boken, allt skrivande var ju liksom för mig rätt hotfullt och ingenting som jag tyckte var positivt, för att det tog min tid från min mamma liksom. Jag fick liksom hela tiden fightats med skrivandet. Det var ju så otroligt dåligt hemma. Och mamma mådde ju så fruktansvärt dåligt. Och hon och Christer hade en sån dålig relation. Jag var liksom, jag fjärmade mig rätt mycket. Och liksom försökte att inte vara hemma så speciellt mycket. Det här var ju liksom ett slutskede på mamma och Christers relation. Och också liksom starten på mammas
när hon liksom riktigt bryter igenom. Alltså det är liksom, runt när jag är 14-15 så är det första gången som jag vet att hon åker in och är inlagd på psyket. Och sen pågår det i 2 år tills de separerade och sen så accelererade hennes sjukdom lavinartat liksom. Jag har ett jättefint minne av henne precis när hon började bli sjuk. Och det var när jag fyllde 30 måste jag ha fyllt. Och då kom hon till min 30-årsdag och vi satt i köket och skrattade och pratade. Och hon är så glad. Och jag tror det sista gången som jag såg henne att hon var riktigt glad den kvällen. Hon gick i psykoanalys. Och när hon gick i psykoanalysen så blev hon bara sämre och sämre. Hon åt väldigt mycket mediciner. Hon åt Sobril, hon åt Haldol och så var det en annan medicin som jag inte kommer ihåg vad den heter. Så det var ju också så galet för att när hon gick i analysen så skulle hon vara tablettfri. Så det var sånt jäkla mixande med tabletter och hon gick till massvis med olika doktorer så hon började pillerknarka verkligen. Tryckte i sig, jag vet inte hur mycket liksom, Sobril och skit. Och detta blandade hon också med alkohol. Så att hon var ju liksom rätt så illa däran de sista åren. Alltså hon låg ju bara i sin säng, så låg hon hemma och rökte bara i princip. Solve fanns inte längre. Det var bara som en medicinburk som gick omkring. Och hon drack väldigt mycket också, fick jag reda på sen. Hon drack väldigt mycket rödvin som hon blandade då med de här tabletterna. Jättejobbig tid. Väldigt jobbig tid alltså, för man känner inte igen Solveig. Hon är så väldigt mörk. Ja, hon flyttade till Orminge och hon rökte som en borstbindare. Jag försökte hälsa på och det kom en blomma, hon öppnade inte. Hon kände inte igen mig. Hon tyckte jag hade blivit så gammal gubbe som stod utanför mig. Även när hon målade och ritade så blev det väldigt mörkt. Så det var liksom... Nej, så de där åren var ju supersnurriga. Liksom. Hon åkte ju in och ut på psyket hela tiden. Och liksom just var inlagd och då fick hon inte äta tabletter. Du vet vad som så hon kunde liksom, hon dubbel- och trippeldoserade liksom, lite hejvilt då. Hade jättemycket vanföreställningar och åt inte och skötte inte räkningar. För jag vet att jag åkte dit, det var sista gången jag åkte dit. Då åkte jag dit och så ringde jag på dörren och hon öppnade inte. Hon hade legat inne rätt länge och så höll hon på med en utställning som hon hade på i Nacka. Det är det sista hon gör och när den publiceras och visas så dör hon bara några dagar senare. Hon ringer till mig och säger, nu kommer allting ut Tove. Nu kommer alla få veta. För nu kommer jag att ha den här utställningen. Och sen så är det, jag vet inte om det är 1 vecka eller 2 veckor efter, men efter det så tar hon livet av sig. Hon tog ju livet av sig inne på sjukhuset. Men hon gjorde inte det förrän hon hade pratat med oss allihopa. Och jag var den sista som hon fick tag på. Alltså hon sa inte adjö utan var ju väldigt arg då. Arg och ledsen och väldigt, väldigt sjuk. Sånt får inte ske. Alltså, det finns massa i vården som ska inte det kunna hända tycker man. Allting bara bortsuddat hela den dagen faktiskt. Jag kommer inte ihåg någonting. Jävla sjukhus. De var så jävla idioter. Ja, men det var så... Här har du en påse. Jag fick en svart sopsäck. Här har du din mammas saker. Hej då! Och sen så ringde mammas analytiker till mig. Och sa... Du, allt det där som mamma har skrivit. Skulle jag kunna få det? Nej, så är du inte klok i huvudet. Det är ju liksom det enda jag har kvar från min mamma. Ja, men jag skulle behöva ha det till min forskning. Thank you.
hennes sätt att vara, jag har ofta tänkt att hon kanske var den ärligaste människan jag någonsin har känt. Så även om det kanske var kryptiskt på något vis, men i sin sjukdom så sa hon ofta liksom sanningar. Då tyckte man att det var så här fruktansvärt, för jag var ung och fattade inte liksom. Men i efterhand så kan jag tänka så här, men gud, hon kanske var den sundaste personen jag kände i sin galenskap. Hon bara satte fingret på det och liksom, hon var galen, men hon sa sanningen. Jag är flykt och kropp, hav och tyngd, himmel och havssand, all rymd. Himlarnas barn kommer till mig med sin oro. De lägger allt av oro de äger i mig. Jag är kärlet för stormens oro. Orkanens styrka har jag också känt. Jag är all oro. Den pinande vassa blåst. Den gällaste morgonbris. Ljumheten har jag också känt, men mest som sällsynt kaskad av svalka över min späda kropp. Jag är allt hopp. Hela min kropp hoppas, väntar, fortsätter genom pilarna, tårdränkta, genom tortyren, genom årsringarna. Jag tvingar min längtan att fortsätta.